저게 트로이요. 헤이 트로이, det blåsigt idag, inte sant? Håll i dina hörlurar. Åh nej! Det är bäst att du hämtar tillbaka dem. Vad är det som är fel, Tony? Blåste vinden bort din hatt och du kan inte hitta den någonstans? Har du sett den, Troy? Var är den? Uppe i bergen? Åh nej! Oroa dig inte, Tony. Troy ska åka till lagret och förvandla sig till något riktigt häftigt som kan få tillbaka din hatt. Hej Teddy! Troy är på nedervåningen och han behöver din hjälp. Kan du komma på en gång? Vinden blåste upp Tony Latrines hatt i bergen. Kan du förvandla Troy till något häftigt som kan hjälpa honom? Mm-hmm. Kan du det? Vad ska han bli? Ett bergsbestigartåg. Häftigt. Det här vill jag verkligen se. Vad är det, Teddy? Band istället för hjul, som på militärfordon. Kanon! Skidor! Bra idé! Är det något mer du vill lägga till, Teddy? Kanon! Med den där kroken kan du verkligen inte missa hatten, Troy! Fler idéer? Du är verkligen kreativ, Teddy! De kommer att hålla dig varm. Är du redo, Troy? Kanon! Nu kör vi! Så, Troy, vad gör vi först? Vill du testa larvfötterna? Kanon! Då sätter vi igång! Kom igen, Troy. Du klarar det. Så där, ja. Åh, nej! Vad gav Teddy dig mer? Bra gjort, Troy. Nu är det dags att åka tillbaka. Mm.
Jag är ledsen, Tony. Men titta vad Troy har hittat. Försök att inte bli av med din hatt igen, Tony. Vi ses snart. Hej, Troy. Är du på väg till Tågstadens Halloweenfest? Kanon. Jag vet att alla är väldigt uppspelta. Tina, vad är det som är fel? Har du hittat en jättestor pumpa utanför stan? Det är ju kanon. Åh, den är för stor för dig att bära. Vill du hjälpa Tina, Troy? Men vilken sorts utrustning behövs för att bära och skära ut en pumpa? Åh, bra idé. Vi frågar helt enkelt Teddy. Vänta här, Tina. Troy kommer strax tillbaka. Hej, Teddy. Är de där kattöronen din utklädnad? De ser jättebra ut. Men Teddy, vi behöver din hjälp. Tina hittade en jättestor pumpa strax utanför stan. Wow. Tyvärr är pumpan för stor för att hon ska kunna bära den. Och vi kan inte skära ut den. Kan du hjälpa oss? Vad har du för plan, Teddy? Åh, vi ska använda Troys verktyg för att ta sig igenom sten. Bra idé. Nu kan du bära pumpan, Troy. Och laser kommer att hjälpa Troy att skära ut pumpan. Är du redo att göra en gigantisk pumpagubbe, Troy? Det bästa att vi skyndar oss, Troy. Tina väntar på dig. Wow, Tina. Det där är en stor pumpa. Vad tror du, Troy? Kan du ta med dig den? Okej, Troy. Men ta det försiktigt. Det är bäst att vi skyndar oss tillbaka till tågstaden innan du tappar den. Vad sa du, Troy? Jag hörde inte. Jag hör dig fortfarande inte. Det är en pumpa i vägen. Okej, bra plan. Vi tar med oss pumpan till tågstaden. Sedan kan vi prata. Det var ett tufft uppdrag, inte sant, Troy? Men nu till den roliga biten, att skära ut pumpan. Börja med att skära av toppen. Bra! Titta på allt det där pumpaköttet. Det är bäst att vi sätter igång och skyfflar, Troy.
Ups, förlåt Tina. Troy, var lite försiktigare. Ho, är du klar? Det betyder att det är dags för den bästa delen. Ansiktet. Snyggt jobbat, Troy. Det där är den bästa pumpagubben jag någonsin sett. Och den största med. Och den blev klar precis i tid för Halloweenkvällen. Men Troy, det börjar bli så mörkt. Hur ska någon kunna se pumpan? Åh, Teddy gav dig någonting. Vad är det? Perfekt. Det borde göra susen. Wow, du gjorde ett kanonjobb med att skära ut pumpan, Troy. Och Tina, snyggt jobbat med att hitta den där enorma pumpan. Men den riktiga Halloween-hjälten är... ja, det är Teddy. Kom du hit för att fira Halloween? Vad kul att se dig i stan. Glad Halloween, alla tåg. Ha det så kul den här läskiga natten. Tåget Troy. Hej Troy, vilken härlig dag för att besöka tågstaden. Åh nej Troy, Tina kommer att ramla. Tony kör alldeles för fort. Kanske Teddy kan hjälpa dig att komma ikapp Tony. Hej Teddy, Troy behöver kunna köra riktigt snabbt så att han kan komma ikapp Tony och hjälpa Tina. Hon är på väg att ramla. Det är kanon! Troy, Teddy har gjort dig till ett racertåg! Jättebra idé, Teddy. Lite extra bensin kan säkert komma till användning. Nu sätter vi igång, Troy. Vi ses senare, Teddy.
Där är han. Kom igen, Troy. Sätt igång raketmotorerna. Wow, de där raketmotorerna är starka. Du är så nära nu. Åh nej, du saktar ner. Du måste ha slut på bensin. Vad gör vi nu? Jättebra idé, Troy. Reservbränslet som Teddy gav dig kommer att få igång dig igen. Okej, nu kör vi. Tony, sakta ner. Tony! Kära någon, han kan inte höra oss. Oroa dig inte. Troy är här för att rädda dig, Tina. Wow! Oroa dig inte, Tina. Troy skulle aldrig låta dig ramla. Vi är så glada att du är i säkerhet, Tina. Hej då, Troy. Bra gjort. Vi ses snart. Hej då, Tina. Hej då, Teddy. Tack för all din hjälp. Hej, Troy. Vart är du på väg? Ska du till en påskfest på stranden? Det låter roligt. Titta, där är Taylor och Tina. Det verkar som att de också ska till festen. Tina säger att de letat påskägg och ätit en massa goda chokladägg. Vad är det som är fel, Troy? Åh nej, det verkar som att ni missat festen. Och titta vilken röra de andra tågen lämnade kvar. Vi kan inte låta stranden se ut så här, Troy. Allt skräp kommer att hamna i havet. Har du en idé om hur du kan städa upp det här skräpet, Troy? Kanon! Vi åker och träffar Teddy. Hej Teddy, vi behöver din hjälp. Några av tågen har haft en påskfest och har lämnat allt sitt skräp på stranden. Troy måste förvandla sig till ett tåg som kan återvinna allt deras skräp. Kan du hjälpa till? Kanon! Det där är fantastiskt, Troy. Teddy har förvandlat dig till ett återvinningståg. Tack så mycket, Teddy. Det verkar som att du är klar för att åka och städa upp på stranden. Nu kör vi. Ska det bli kul att städa stranden, Troy? Wow, Troy. Så mycket skräp. Du har en hel del jobb att göra. Vi ser efter vad Teddy har gett dig. Mekaniska armar för att plocka upp skräpet.
Kanonbra jobbat, Troy. De mekaniska armarna och magneterna kommer att få bort skräpet på nolltid. Mm, det verkar som att du fortfarande har mycket att göra, Troy. Kan du höra någon? Tina säger att hon och Taylor kommit för att hjälpa dig att städa på stranden. Jag tror att Troy vet hur ni kan hjälpa till. Troy lägger omslagspappret i äggen i förbränningsugnen för att återvinna dem. Wow, ugnen ser varm ut. Jag undrar vad Troy gör. Skräpplockare. Tina och Taylor kan använda de här skräpplockarna för att få bort resten av skräpet. Snyggt jobbat, Tina. Nu ska vi återvinna omslagspappret. Wow, stranden ser jättefin ut. Det verkar som att Tina har sparat ett påskägg till dig, Troy. Snyggt jobbat allihopa. Hej då, tågen. Vi ses nästa gång.